Mówię, no, to jest on, to jest iść tego. Przyszedł mi na to strasznie. Jest to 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 jest. Nej, det är inte att det är särskilt roligt, men någon kan ju göra det, någon kan ju lyfta den idén utan att ha något särskilt syfte. Ni har ju anställda som pratar om att de ska lägga upp negativt material för samarbetspartners. Det finns också en del sånt där ni framför som marionettmästare som styr era samarbetspartier som marionettdoktor. Hur blir det här upp till tidigt? Har ni ingen hund? Alltså allt det här som ni hänvisar till är ju rena hymnetik. Ofta kvittar dessutom från andra sammanhang, inte sällan från TV4s parlamentet eller herr talman i SVT. Men det är uppenbarligen syftet att få bli en tyngsta organ som helst möjlighet att fullfölja ett enda svar. Jag förstår att du vill läsa utgärn från en list här, men får jag fullfölja ett enda svar? Men har ni ägnat månader, för att inte säga ett helt år, åt att infiltrera oss, att filma oss, vara våra anställda? Inte offentliga personer, utan våra anställda säger i smyg vad de säger i fikarummen på sin arbetsplats, vad de säger på interna möten. Och det kan ni göra om ni tycker att det är en rimlig metod på något sätt. Det enda ni har lyckats få fram, det är att det finns konton som skämtar med andra partier. Allt ni har påstått om desinformation, folkfabrik och allt sådant, det är ren desinformation. Hela det här kalla faktainslaget är en ren manipulation av verkligheten där ni överdramatiserar, ni spelar dramatisk musik, ni filmar anonyma källor i parkeringshus iförda rånarlyckor. Är det verkligen seriöst journalistik? Jag tycker inte det, jag tycker det är ett stort haveri. Men det här som du säger mera på ett korridorsnack och skvaller, det är ju ändå den lilla verksamheten de bedriver som de beskriver. Kan du ge mig ett enda exempel på den bedriver den verksamheten som du hänvisar till? Ja, till exempel så lägger ni upp klick där ni framställer era samarbetspartier som marionettdock i era händer. Och även om du tycker det är humor, lever det här upp till tid som det sista delen? Jag tycker att man måste kunna fungera på satir och annan typ av kommunikation. Om någon hos oss delar vidare ett klick som är uppenbart humor och satir, så ser jag det som ganska oproblematiskt med tanke på alla de problem som vi har i samhället idag där människor skjuts ihjäl på gatorna. Det skulle vi kunna ägna lite mer tid åt istället för det här fast. Visste du om de har gjort kommunikationsavdelningen? Jag känner till massa saker som har gjort kommunikationsavdelningen, så vi får nu vara lite mer specifikt på det frågan. Nej, men alltså, frågan är, de beskriver de anställda som att de har sett det material de har gjort. Du har okej att det är grönt ljus från Jimmy Åkesson på det material som kommunikationsavdelningen sprider igen. Vem har sagt det? En av de anställda som framträder i operan. En person som uppenbarligen skryter för en som tror är en kompis när de sitter på någon slags pub eller något fint och något sånt. Tror du på fulla? Det är inte sant. Tror du på fulla allvar att jag sitter och godkänner varenda klipp som kommer ut från kommunikationsavdelningen eller varenda delning i sociala medier? Det är helt oviktigt, det tror jag är en lust på. Så det är inte sant att säga det? Det är klart att det inte är sant. Men varför har du de här anonyma kontor? Det handlar om humor. Men hur kan man göra det med sin egen? Det här är ju inte ditt sak, sitter man på att hitta på de här sakerna. Det här är sånt som delas vidare, man tycker att det är kul och delar det vidare i olika sammanhang. Jag tycker att det är särskilt problematiskt faktiskt. Utifrån er ambition, när ni skulle avslöja en trollfabrik som ägnas att manipulera ungdomars åsikter och sprida desinformation och svartmåla andra partier, så är det där tramset som ni har fått fram. Ni har inte överhuvudtaget underbyggt den här hypotesen på något sätt. Trots att ni har varit inne i vårt parti i ett års tid. Det är ett totalt haveri. Men tycker du att politiska partier ska ägna sig åt anonym opinionsbildning? Det är tidigare säkert folk som sprider saker om någonting på grund av kritiskt. Det är kritiskt till de som sprider hat och hot och liknande anonymt på internet. Det utsätts ju jag och de flesta andra politiker för dagligen. Jag tycker det är... Om man kan en satir, är det okej? Tycker du att det finns ett enda av den här klippen som är så allvarligt så att man inte förstår att det är roligt att läsa till? Jag har inte sett precis varenda sikt, men ni har inte visat ett enda exempel på någonting som jag tycker är över gränsen. Vissa saker är kanske plumpa, vissa saker är kanske inte så roliga, men syftet är ju humor och satir och någonting annat. Men ni är ju en politisk parti, inte en stor klubb. Ni måste ju även faktiskt ha opinionsbildande här.
av Nilsker kommersiella tv-kanal med länge och desinformation och manipulation. Men nu vill jag fråga dig om du frågar Hedet. Ni undrar ju vad, jag undrar vad finns det som besatt av att ska göra humor. Du måste ju ändå opinionsbildande syfte. Jag vet inte varför du är så besatt av den här. Vi sysslar ju med politik. Men sen sysslar ju vår kommunikationsavdelning med politisk kommunikation. Ni har visat en liten del av den politiska kommunikationen som de producerar. Det finns naturligtvis väldigt mycket mer som inte är humor och satir, men som är faktiskt seriös politisk kommunikation som kanske ska träffa andra typer av målgrupper som har ett helt annat syfte. Jag ägnar mina dagar åt att bedriva politik, att tillsammans med regeringen så ska rädda det här landet, och det är det jag sysslar på. Ni har ju många gånger fått frågor, ni har anonyma kontor den här tidstypen, då har ni inte förnekat det. Varför då? Jag vet inte om vi har förnekat att det finns anonyma sidor till exempel, eller att det finns anonyma konton. Och det finns även något som pratar om Sverigedemokraterna att det finns inga anonyma som har anonyma konton. Ja, du får i så fall tala om för mig vilket, vem som har sagt det när, så ska jag. Men ni har uppenbarligen valt att hemlighålla det här, det är inte så. Men vem är det som har förnekat att det finns de här konton? Joakim Wallerstein har gjort det, du har ju också själv fått frågor om ni har trollarméer. Ja, men jag har också sagt, nej. Du började prata om trollarméer igen. En trollarmé, för det första, det är en väldig massa troll. Tusentals troll. Som så kan man prata om när man pratar om Ryssland och den typen av utbildade påverkan. Här finns inga arméer. Här finns heller inga troll, därför att är du troll då ska du sprida desinformation systematiskt. Det ägnar inte vi oss åt. Det är ni som påstår det. Nej, vi har en definitionsfråga. Nej, vi har inte olika utgångspunkter. Ni har själva i Kalla fakta presenterat en definition och den säger precis det som jag sa alldeles nyss. Ni säger precis från myndigheten för samhällsskydds- och beredskap. Ja. Sen har ni en annan definition nu eller inte på nationalsidan. Nej, vi har den här. Men om vi ska få det som ni säger. Den första definitionen. Nej. Den första definitionen ni skickade till oss när vi frågade vad menar ni med folk. Det var nationalansiktet. Det var det vi fick. Det är det jag utgår ifrån. Det har varit er utgångspunkt hela tiden. Ni har inte hittat någonting för att belägga det, utan ni har kokat soppa på en riktigt tunn rostig. Kan inte bara stå för det istället? Har ni ingen hund? Har ni ingen hund? Det har blivit anonyma konton som inte innebär att Sverigedemokraterna ska bakom. Då undrar jag, varför har ni fått till den här frågan? Varför har ni inte gjort det? Jag vet inte vilka, jag brukar inte få frågor om olika konton. Jag känner till alla konton som anställda på våra olika avdelningar använder sig av i olika sammanhang. Jag känner inte till syftet, jag förstår det överhuvudtaget inte de här sociala medierna på den nivån, så att jag begriper hur det här används. För jag förstår att man använder olika typer av konton för att på olika sätt få en större spridning på olika plattformar. Jag tycker inte att det är någonting konstigt. Jag tycker heller inte att det är någonting konstigt att man skriver humorklipp, satirklipp som man tycker är roliga. Jag har svårt att förstå varför det är ett. Uppenbarligen så är Tidöpartierna inte lika roade för den här kompensen. Och det som vi har redan en ursäkt. Det är inte roligt. Vill du ha en ursäkt om det är så att det här har förekommit? Jag säger att det har inte förekommit. Så det blir ingen ursäkt. Jag har ingenting att be om ursäkt för. Jag skäms inte. Det är ni, TV4, och det gamla vänsterliberala etablissemanget som har förstört det här landet. Det är ni som ska skämmas, inte jag. Johan Persson vill också ha försäkring att den här verksamheten upphör. Ja, då får han tala om för mig vilken verksamhet det är. Vi tänker inte på honom. Så han kommer inte att få något till uppskåren till mig då? Kan du specificera vilken verksamhet det är han vill slå ut? De här anonyma kontorna på en kommunikationsavdelning. Det finns tusentals och åter tusentals anonyma kontor på internet som sprider precis samma typ av kick. Ja, men kommunikationsavdelning tror jag han sitter. Som sprider precis samma typ av kick. Jag har väldigt svårt att se vad det är på det. Det är uppenbart humor. Och väldigt många människor skrattar åt det här och tycker att det är oförtroende. Många tycker att det är dumt. Många kanske tycker att man har rätt att bli sur över det där. Jag utsätts också för satir hela tiden. Jag tycker inte att det är ett stort problem. Ebba Busch tycker också att det här är ett problem att ni är hetsade mot en trans företrädare. Det är ett uppenbart brott mot Tidöpartiet. Men nu är det återigen inne i det här korridorsnacket. Det intressanta är ju om det nu är så att Alice Eskomore har uttryckt sig negativt och nedsättande om vårt parti i en tidningsintervju. Då förstår jag att man blir upprörd över det hos oss. Men man går och säger att man ska bärsa henne, vi använder anonyma kontorna till det. Det är ingen som har gått ut och sagt det, utan det är reporter som har smygfilmat ett korridorsnack om det där. Det är ingen som har gjort det, det är ingen som har verkställt det. Det var en person som var förbannad på Alice Eskomore, med all rätt.
Så det gjordes alltså på grund av att det här var någonting man sa, men sen gjorde man inte. Nej, det är inte det. Jag vet visat att någon har gjort det. Låter det sannolikt? Ja, det är högst sannolikt eftersom det är dagens sanning. Men jag har ju varit inne och filmat oss i ett års tid och har inte hittat någonting sånt. Så. Ja, jo, det är dagens sanning. Men uppenbarligen tycker jag, Ebba Busch tycker jag har en annan upplevelse av det här. Det var ju också ganska tydlig kritik i sociala medier från SD, positiva konton. Det låg antydning som att du inte... Det är inte det där som du beskriver. Du tänker att vi har en miljon väljare som tycker saker. Många av dem finns på sociala medier och kan helt på egen hand faktiskt tycka saker också i sociala medier. Men nu är din kommunikationsstöd för att han ska gå ut och bärsa. Ja, men det gjorde han inte uppenbarligen eftersom det inte har kommit ut något sånt. Men är du säker? Ja, så han säger till mig att han inte har gjort det. Jag har inte sett det. Däremot så har jag ju sett att Alice Tillröst i morgon fick väldigt mycket kritik. För det uttalande som jag följde, både i både den här intervjun och sen i efterföljande kommentarer. Det tycker jag är fullt rimligt att man ger kritik om man blir förbannad på en annan person. Allt det här är tack till din kommunikationschef över tillseende, det är han som leder det här arbetet. Är det förtroende för dig? Vår kommunikationschef och den avdelning som han driver är förmodligen bäst i lapp på att få spridning på våra åsikter både i internet och andra sammanhang. Jag har mycket, mycket stort förtroende för honom. Så att du har ju förut tagit på Peter? Ja. För att ni tycker det är för att ni har bossat sista saker med mig. När vi då tittar på sina frågor att det här tar så illa emot av dina samarbetspartners. Om du måste välja mellan de här dina följderna och tio samarbetet, vad är det då? Så är det väldigt uppenbart att de har stöd dina partners så att det är inte inför dem. Nu har jag inte haft möjlighet att på en djupare nivå prata med mina samarbetspartiledare. Det här får vi säkert göra för förhållande. Däremot så har vi börjat kontakter på väldigt massa olika nivåer idag. Jag upplever inte att det föreligger något större problem som alla förstår. Det här handlar om, i alla fall väldigt bra på att blåsa upp det här som inte är något gigantiskt. Många tror nog att vi som parti som ligger bakom en massa smutskastningskampanjer på Twitter och liknande. Men det gör vi alltså inte och det tror jag att ni håller med om eftersom ni inte har hittat något sånt och inte presenterat. Tänker du prata med de övriga Tidöpartiledarna? Ja, vi pratar med varandra, men inte bara med oss här. Ja, det är väl oundvikligt att det kommer ihop. Sen tycker jag att man ska prata om det för vad det är. Inte utifrån hur ni överdramatiserar någonting, utan utifrån vad som faktiskt i sak har sagts och gjorts. Men tycker du att partiet ska opinionsbilda från en ny konflikt? Det går nog på hur man gör det. Alltså om man opinionsbildar genom att svartmåla. Eller om man opinionsbildar genom att på olika sätt få en osanning, sprida desinformation, falska nyheter och annat. Är det inte det ni har gjort? Nej, det har vi inte, utan det som ni har presenterat och det jag känner till är ju att man har spridit på ett antal klipp, humoristiska, satiriska klipp från ja, även TV4s egna produktion. Jag tycker inte att det är särskilt allvarligt. Det är också en fråga om ditt förtroende är just nu. Är du rätt partiledare här? Är du rätt partiledare här? Det är kritik från er och dina journalister. Från era tidigare. Ja. Det är Sverigedemokraternas medlemmar som bestämmer vem som står Sverigedemokraternas partiledare. Vi har inte TV4, vi har inte Aftonbladet senare-redaktion och vi har heller inte något av de andra partierna i vårt samhälle. Det är också en fråga om skattepengar. Det är verksamhet, det är ju skattefinansierat. Är det rimligt att... Det är en fråga. Det är skattefinansierade. Skattepengar används att driva den nya podden på in. Hur många kritiska frågor har du ställt till Kalla fakta-relationen kring det? Vi har ganska många möten, men det är inte det som är frågan. Det är inte det som är frågan. Just det, nej. Hur många kritiska frågor har du ställt till Kalla fakta-relationen? Jag är mer intresserad av att du inte känner dig. Ja, men när du är frågan. Jag har sett dig och alla dina kollegor på TV4-nyheterna då spinna vidare deras falska marknad. Det är det du har ägnat dig åt. Du har inte ställt en enda kritisk fråga som jag har kunnat se kring det här. Vad är ett rimligt sätt att bedriva journalistik på? Har man verkligen hittat det som han var ute efter att hitta? Har man verkligen hittat någonting som är värt att på riktigt publicera och slå upp så här stort? Ja, det tycker jag uppenbarligen. Ja,
Jag tycker inte det. Frågan är ju, skattefinansierade anonyma kontobunker, är det rimligt att använda skattefinansierade? Det finns inga skattefinansierade anonyma kontobunker. Det kommer emot det, att jag driver ju anonyma kontobunker. De använder skattefinansierade. Vi, precis som alla andra partier, får finansiering genom partistöd. Vi får finansiering genom medlemsavgifter, vi får finansiering genom donationer och andra inkomstkällor som vi har, försäljning till exempel. Det är det som finansierar vår verksamhet. Det är klart att en del av de pengarna används också till vår kommunikationsavdelning. Jag tycker inte att det är något konstigt överhuvudtaget, utan vi bestämmer ju själva hur vi använder våra medlemmar. Tack så mycket.